God morgon solljus! Vår jord säger helg! Var det ganska konstigt? Ja. Amanda tar 200 år på sig och göra sig färdig. Vi ska ner och käka frukost snart och det ska bli goodnatt sweet! Somnade med blött hår och då gick det åt helvete. Sen var jag tvungen att klissa på med ett par fransar för att jag hann inte göra fransförlängning när jag var hemma. Och du gör det bort här, du gör det bort här. Men man vill ju se sminkad ut liksom. Då klissar man bara på sig fransar som är klar. Nu ska vi ner och käka frukost. Nej, de ska prenumerera, vi ska äta frukost. Det sa jag väl. Glöm inte att prenumerera på Amandas kanal. Gör ni inte det så gör ni bort det. Otroligt. Nu ska vi gå ner och käka frukost till Amanda. Och det ska bli good not sweet. In i helvete gott. Igår var det bra frukost. Igår var det bra frukost. Och bra mat. Och väldigt god mat. Jag käkar äggröra. Lite för mycket. Så att ni kan ju själv gissa vad. Ja. Så vi syns nere på Frulle. Jag älskar till frukost att ta ägg. Så jag har tagit lite ägg här i block. Ägg och bacon. Vad har du tagit? Ägg, prinskorv, vattenmelon, ytterligare ägg, tomat och vatten. God sömn. Så att idag är tanken att vi ska visa lite hur hotellet ser ut. För er som har missat så är jag och Olle på Gran Canaria. Och vi är i Mas Palomas och vi är på ett hotell som heter La Playa Bonita. Och... Bonita? Inte Bonita, Bonita! Vi ska prova olika drinkar i baren idag alltså. Vi ska nämligen prova alla drinkar där är. För vi har sån här all inclusive. Nu ska vi gå och sola, bipperi bipp. Här är en pool. Så vi går och hämtar våra solstolar och trut. Tjena Olof. Då är det viktigt att man smörjer in sig ordentligt för att, varför? Amanda har inte samma pigment så att får inte bränna dig alltså. Men då, vad är du för pigment då? Det får jag inte säga. Jättesvårt när jag skulle hit. Vilken jäkla bikini man skulle ta med sig för jag vet ju inte vilken, alltså, eller baddräkt. För jag vet ju inte vad som passar längre. Jag passar typ inte in någonting, jag har vuxit ur allt så att säga på överdelen. Men den här rackaren fick åka med och den är från denna KD. Och den hade jag på mig i Spanien förra året. Jag får fortfarande plats med mina brön eller vad man ska kalla det för. Ja, vad gör du? Jag ska smörja in där. Det är som så här att den här spraychauffräsen den funkar inte så man får doppa och sen... Aj. Du vet solkräm på den där. Nej. Vad är det avsagt? Smörja bort. Så det smörja bort. Det går du älskling. Det här är tydligen min pojkvän, tror jag. Tydligen. Tyvärr. Nej. Jag kan ta flyget imorgon och så kan du leta upp en spanjor om du hellre vill ha det. Nej, det blir inget. Labbabab. Laskt. Skt, skt, skt. Floft. Varför är det så tomt här nu? För att det är morgon. Fredag idag. Står och filmar detta också. Så det här massa folk. Vad ska du göra? Ska ta den här. Ska... Bip, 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 bip. Jag har inte mycket. Behöver inte mer. Jag behöver inte sånt här egentligen, men det blev. Det blev. Jag tvingar han att ta på sig sån här solkräm. Otroligt. Axlarna är viktiga, plopp. Fan vad ljust det är. Alltså fatta att det är sånt här väder på Gran Canaria medan det är skitväder i Sverige. Och det är cool svart timme. Ja. Och här är det jättemysigt och varmt och skönt. Och... Det är så gött älskling. Det är riktigt skönt faktiskt, plopp. Dagens första drink, coconut kissit. Med lite alkohol i. Vad du då, plopp? En öljävel. Una cerveza, plopp. Och smaka drinken, för du ska prova alla drinkar här nu. Coconut kiss. Coconut skid. Coconut skid. Med rom i, eller? Otroligt. Fiknilla. Det är många moln idag. Vilket är jäkligt skönt. Ah. Bara för att det kom ett mål. Bara för det så kom det ett mål. Solen har varit i... Vad ska man säga? Solen har varit i sitt esse nu under hela dagen. Och som precis när jag nämnade så går den i moln för första gången på hela dagen. Njuter av en byrå. Jag gjorde jobb åt mig. Okej, älskling kommer nästa drink. Vodka sand. Blopp.
Ja. Det blev. Ja. Ta den nu. Vadå vodka? Jag gillar inte vodka. Jag vet inte om den är god. Vi får testa den här då. Smakar apelsinjuice eller? Lite passion, chauffär som vodka i blott. Sig ut. Alltså jag har lite problem med vodka på grund av att jag har för många, eller några fyllor som gått dåligt på grund av vodka just. I mina yngre dagar, så jag gillar inte vodka smaken, men det funkar. Okej. Okay. Förlåt. Snygg kille. Fug eller? Snygg kille. Fin kille. Fug. Fin kille. Varför har mina solglasögon på det? Jag är din pojk, men jag får göra vad fan jag vill. Ska betygsätta drinkarna så är pina colada, chaufräsen, den är ju alltid top notch liksom. Det är såhär, den går varje gång åt liksom. Medans den här linnrökan, det vette fasken om det var min favorit. Vad säger du? Så den smaken på den här pina colada, chaufräsen, det är ju, du är ju den drinken alltså. Vad menar du med det? Ja men du är den drinken. Mm. Jag har ju mer fått en gin och tonic, sånt enkelt och gott. Usch. Och gin och tonic i Skåne, det är inte klassat som en drink utan det är en grogg. Eftersom att det är bara två stycken saker i drinken. Eller i groggen. Det blir en grogg. Usch. Och nu har du gjort bort det, för nu ser jag att du har lite kladd här. Eller? Jag sitter här och håller på med datan. Så, vi gick tillbaks till El Hotel rum. Så att nu är vi på hotellrummet igen och tänkte vila ut för vi får båda typ solsting. Jag trodde alltså allvarligt inte att det skulle vara så här varmt. Alltså jag måste typ så här sänka ljusstyrkan lite så att jag... Så. Jag trodde allvarligt inte att det skulle vara så här varmt som det är i Gran Canaria. Alltså jag vet inte. Tror du det? Nej. Det var många som sa, men det är svensk sommar och jag vet inte fasken. Mycket varmare svensk sommar. Alltså det är sjukt. Jag blev chockad när jag kom hit. Tänk att det kan vara liksom 14 minusgrader hemma och så kan det vara så här varmt här. Jag fattar ingenting. Vi ska snart gå ner och äta lunch. Så lunch kommer bli nice. Vad säger du? Så att jag kanske ska ta någon bild eller något och blopp. Lägga upp på Instagram, vi får se. Men, följ Amanda på Instagram. Amanda Lundgren med 3A. Mycket viktigt det där med 3A. Så att så här ser rummet ut också. Och det är fruktansvärt vilt. Det är mysigt litet hotell, så där ser de ut. Här är liksom lilla hotellet, så det är väldigt gulligt. Och sen är det havet som heter Playa de Ingle, engelska stranden så att säga. Så att nu har de någon samba-lektion där nere tänkte sig eller någonting. Jag vet inte vad de gör, någon dans. Och där nere äter man och tror. Så här är lilla utsikten. Jag ska bara sitta här och ta det lugnt. Och jag har nog aldrig varit så här lycklig så, alltså på länge liksom. Det var länge sedan jag liksom kunde njuta av livet och bara... Man är så lugn här, man kan liksom ta det lugnt, jag bara kopplar bort allt. Igår så lade jag undan mobilen helt, vilket jag tycker var jättebra, och kameran också. Så vi njöt en hel dag här. Så fort man liksom går in på sin mobil, det är sitt jobb liksom, så att... Så fort man klickar in på Instagram eller YouTube, det är liksom mitt jobb med sociala medier. Så att det blir liksom för mycket, så det känns jätteskönt att äntligen kunna koppla av lite och... Lägga undan den där mobilen och sluta kolla på Instagram 100 timmar om dagen och så. Fanna, fortsätta den där jäkeln. Alltså var tvungen av alla tillfällen nu att sätta på den där maskinen. Är det lunch på gång? Otroligt. Men förkladda på linsen. Otroligt. Det är inte ett enda moln på himlen. Det är otroligt. Det är faktiskt fantastiskt. Det är helt underbart. Jag älskar det stället. Jag med, vi valde faktiskt rätt. Ja. Sista minuten. Jag är med. Så vi tog en sista minuten till det här fina landet. Ja. Fina ön. Fina ön, tror jag. We love this place. Highly recommend. No promotion whatsoever. I wish. Det hade varit något om man fick lite spons. Men till lunch så tog jag lite såna här pizzor och lite ost och lite paella och lite kött och sånt och sås och lite allt. Till pizza. Som har pommes, så har kyckling, paella. Och ost, plopp. Nämen. Förlåt. Nu har det gått några timmar. Typ 3 timmar kanske. Eller jag vet inte. Och det jag och Olle har gjort. Vi har... alltså det enda vi typ gjort. Vad har vi gjort älskling? Ja, vi har lagt vid poolen. Ätit frukost och ätit god mat idag. Vi har... Ätit lunch. Mys. Ja. Vi har, så nu har vi legat här och
chillat för vi har varit solen alldeles för länge idag. Mm. Vi har inte bränt oss, men vi har varit... Man kan se det på våra ögon, att man kan, att vi har varit solen. Det blir lite så gulröda då. Men man ska ta vara på solen nu, för det kommer inte få någonting när vi är hemma ett tag. Så det... Jag skulle gärna vilja stanna en vecka till. Mm. Tänk på goals. Tiden går så jäkla fort här. När man är utomlands, ja. Ja. Och tänk, vi kommer i onsdags. Det är liksom lördag imorgon. Sen söndag, och sen är vi på måndag, och sen är vi snart hem igen, bift. Usch, vad hemskt. Jag har duschat nyss. Ja. Vi ska gå ner och käka ytterligare en gång. Och, da, och de brukar teman här också, så att när man äter middag, första dagen vi kommer att vara asiatisk, någonting thai, chefräs. Igår var det typ lite så här. Jag vet inte, vad fan var det igår? Det var kanske inget tema igår på. Nej. Så jag har sminkat mig, det kanske ni ser liksom. Jag kände att jag kunde fräscha upp mig själv lite. Nu ska jag byta om, för jag kan inte gå runt i den här nedrans rackarns baddräkten hela dagen, det blir inget. Nu ska vi ner och äta middag, och det får ni inte följa med på, för då brukar det hända grejer troligt, eller hur? Det brukar hända grejer. Ja, skojar, bubbla. Hej då!